Vi vet ner allting och simmar runt. Var det Svensson då? Är det protestlistan? Tystnad! Kommer det? Och gällande demokrati. Det som vi ställer oss ganska tveksamma till fortfarande det är att det hela förslaget godkändes definitivt innan vi fick se det slutgiltiga förslaget. Och jag har hört från de som har varit delaktiga i det här med det är att, det är att inte jag fullt eller har fullt deras förslag. Och sen att lokala styrelsen inte var informerad när lokala styrelsen satt och diskuterade så hade beslutet inne redan fattat. Och det var ingen som var underrättad lokala styrelsen. Och sen att, på diskussion, på den diskussionstimmen som var utlyst och inte betalt heller. Nej, vi väntar tills... Det är megafonen. Ja, men tack så mycket för ert engagemang och för listorna. Vi ska titta på dem. Jag vill att ni ska få med er en lärdom i det här. Och det är nämligen att det är oerhört svårt det här med demokrati, med inflytande, med representativitet. Vi har i skolledningen försökt att jobba med de aspekterna. Det är ett uppdrag vi har att lära er hur man arbetar med inflytande och demokratifrågor. Att ni ska förstå processerna kring hur man kan ha inflytande, hur man kan ha representativ demokrati, hur beslut fattas inom skolans värld. Jag har fått en hel del synpunkter från er, jag tackar för det också. Det finns en otydlighet i allt det här. Det är svårt, vi försöker vara tydliga. Men vi lyckas uppenbarligen inte. Den här frågan... Den här frågan är en fråga om ett ansvar som ska utövas. Det måste jag som enhetschef här och Barbro Andersson på MoG. Det ansvaret måste vi ta. Det beslutet kan vi inte lägga ut på lokal styrelse eller elevkår eller elevråd. Så att det beslutet måste vi fatta. Sen har vi försökt att ha en inflytande process och den har varit lite skakig. Ja, det ser vi nu efteråt. Men jag har gjort efter bästa förmåga. Och det ni kan lära er som elever är att när ni utser representanter, när ni vill ha inflytande, se till att ni träffar de här personerna. Se till att ni verkligen får fram era åsikter, får tillbaka. Var är diskussionen? Aktivera er under processen. Den här processen startade i december. Och vi fattade beslutet strax efter påsk. Och då tycker jag att vi har haft en process som har pågått. Lokal styrelse har diskuterat frågan flera gånger. Jag har haft möten med elever vid tre tillfällen då. Protokollförda möten. Ja, eller minnesanteckningar. Beslutet grundas då på att vi har haft ett eget beslut ifrån de gemensamma skolledningarna. Det har funnits motförslag ifrån er elever och så har vi gjort en kompromiss. Vad hände med de diskussionstimmarna som du sa skulle vara då? Ett av de stora problemen från början var ju den alkoholproblem och sånt. Och för att komma till rätta med det så sa vi att vi skulle ha diskussionstimmar över hela skolan. Vi skulle i klasserna diskutera eventuella lösningar på det och det har inte blivit av. Jag ska ta upp det med samgruppen för det finns parallellt en grupp som planerar diskussionstimmarna.
och det ska jag ta upp med dem så att vi får tyckta av det så tillfället. Hur blir det med lunchen under dagen? När vi tog upp frågan om lunchen med eleverna på det sista mötet som vi hade precis veckan före påsklovet, då ville man inte ha någon lunch. Och då har vi arrangerat för att vi ska bjuda på typ baguette och dricka till lunch den stunden när man är med klassföreståndaren. Men det trodde vi var. Argumentet var från elevernas sida att ni åker runt på förmiddagen och besöker olika hem då och får mat där och då var man inte intresserad av lunchen. Så framfördes till oss vid det mötet före påsken. Men på det mötet så sa ju vi att vi helst ville komma till skolan vid ett och då skulle vi hinna äta lunch innan. Men det hinner vi inte nu för vi ska vara i skolan 11:45 så blir det lite tidigt att äta lunch innan det. Då vill jag det. Gör inte det med tiden. 11:45 ska det vara i skolan. När utsläppas vi? Vad ska vi göra fram till 3:00 då? Ska vi bara sitta här och inte... Ja, programmet har ju gått ut. Det ser ut så att först så har man en stund i aulan och sen har man en stund med klassföreståndaren. Och den stunden med klassföreståndaren, då kan man äta den här smörgåsen och det. Vad ska vi göra i aulan? Och sen växlar det eftersom vi är för många för att få plats i aulan. Så en del börjar i aulan och andra börjar med klassföreståndaren. Vad ska vi göra i aulan? I aulan har vi den vanliga avslutningen som vi brukar ha. Då har vi bland annat stipendieutdelning. Vi har ett program med olika inslag. Det kommer gäster som delar ut priser och liknande som det brukar vara. Och så får vi de traditionsenliga avslutningssångerna som vi brukar ha. Vad jag har hört så kommer många ettor och tvåor kanske inte kunna ställa upp på fredagen eftersom att de slutar redan på torsdagen. Så att det är väldigt osäkert av vad vi får för underhållning överhuvudtaget på fredagen. Vi kommer att ordna en mycket god underhållning. Men de ettor och tvåor vi har pratat med har hellre velat sluta på fredagen tillsammans med treorna. Varför blir det inte så? Det är en anpassning till hur MÅG gör. Vi försöker att samordna våra avslutningar och MÅG har många år släppt ut ett och två dagen innan och nu gör vi samma sak här. Varför måste vi göra det? Det är ett val vi har gjort för att samordna. Det finns rättvisa tänker er. Precis som i andra frågor vi försöker att göra på samma sätt för att inte några ska känna sig missgynnade. Varför har man inte ändrat för att MÅG har istället? De har inte möjlighet att göra det och de vill inte ändra så. De finner att det är en bra ordning att ha det så. Man kan inte önska från eleverna heller. Nej, det har inte framförts till oss. På lokala styrelsen sa de ettorna och tvåorna att de hellre slutar på fredag. Mm. Ja, det har inte framförts till oss tidigare. Det stod i protokollet. Men då var beslutet redan fattat tyvärr. Ja, jag är övertygad om att era klassföreståndare kommer att ha ett program för er. Bland annat ska man dela ut betyg och det kan säkert finnas anledning till andra saker som man vill dela ut. Nej, det tar inte 2 timmar. Ni har en timme ungefär max på det. Men det var 2 timmar. Vad är anledningen att man inte kunde ha att man kom till skolan 11:45 istället och hade utsläppet på den traditionella tiden 16:00? Så hann vi äta lunch innan, utan några problem. Släktingarna kommer här. Många av mina släktingar kan i alla fall inte komma. Som jag sa från början så är det en kompromiss.
och vårt ursprungliga förslag var utsläpp klockan 1. Men vad beror kompromissen på? Eleverna vill inte bli utsläppta klockan 1. Men vad var det att du skulle släppa ut klockan 1? För då hinner folk definitivt inte hit. Och vi hinner ju absolut inte äta lunch innan. Och anledningen var ju att vi ville vända på det här med att man åker vagn, eftersom vi inte anser att vi kan ta ansvar för den delen. Om ni avser er ansvaret då? Ja, det kan jag då inte göra så länge det är skoldag. Men om vi avslutar skoldagen vid 12? På pappret så kör vi ändå. Det är det det handlar om. Det håller inte. Om det händer en olycka så är det så att det är mig de hänger, eller Barbro då. Hur länge har det varit tradition att åka runt med vagn, eller? Det har varit ett antal år, men man har också ändrat på de här traditionerna. Så att det är inte så att det är en 50-årig tradition eller 30-årig tradition. Utan det kanske är de senaste 10-15 åren. Har ni kollat upp för det här med ansvaret, för att när vi ringde kommunjuristen och frågade om det så verkar hon förvånad över frågan? Ja, det är Barbro Andersson som har kollat. Men eftersom, om man säger att skolan börjar senare, skoltid, då har inte ni ansvaret eftersom vi kan åka vagn på morgon. Kanske lite längre, om vi skjuter på schemat, då kan vi åka längre. Då har inte ni ansvaret eftersom skoltiden börjar en annan tid senare. Jo, men som jag säger igen då, så har vi gjort en kompromiss. Kompromissen blir aldrig bra. Jag är inte nöjd, ni är inte nöjda. Vi inte stått här om vi varit nöjda. Är det inte värt att vi sätter oss ner och liksom gör om allting då? Eftersom ingen är nöjd. Vi kan ju inte fortsätta kompromissa och kompromissa på kompromissen. Det funkar ju inte. Exakt. Men det är ju så att vi har alltså bokat in saker. Det är rätt så sent att ändra nu då. Ja, men det är inte omöjligt. Men informationen har ju gått ut väldigt sent och väldigt dåligt. För min mor har undrat nästan varenda dag. När jag slutar nu, hur kommer det se ut? Och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, det kom ut och stod i Ellenytt för ett par, 2 eller 3 veckor sedan. Och där är ju meningen att plötsligt man ska informera om. Jo, men det är ju meningen om att alkoholkonsumtionen ska ju informeras föräldrarna också. Och det har ju inte till exempel föräldrarna blivit informerade om. Då kan man ju samtidigt skicka ut det här med information om skolavslutningen också. Vi kommer att skicka ut en information inför skolavslutningen. Det gör vi varje år till hemmen. Okej, men det ska ju skickas ut väldigt mycket tidigare för att väl informera föräldrar. Ja, vi brukar göra det ungefär någon månad innan. Så att det är nu vi brukar göra det. Det är vi ska göra. Vad är anledningen till att vi inte kan komma till skolan 1:45 och sluta 4 på de traditionella tiderna, så hinner alla äta lunch innan? Ja, alltså skälet är ju då att vi ville flytta hela processen så att vi var avslutade här klockan 1 och sen marsch ner till fallen så att vi var klara med skoldagen klockan 2. Anledningen är att vi behöver ha personal inne den dagen, och det blir alltså väldigt sen dag om vi slutar klockan 5. För att få kontroll över då eventuella överförfriskade elever som har använt för mycket alkohol, så måste vi ha personal inne. Vi straffas för att ta rådets elever. Det finns inget straff. Vi lägger om lite rutin. Jag förstår inte straffdiskussionen. Alltså alkoholkonsumtionen kommer bli större i år när vi har hela förmiddagen på oss. När folk har hela förmiddagen på sig att dricka. Jag måste fråga, kan man inte se det som ett straff att vi har fått det sämre? Eller vad vi tycker är sämre? Det måste, för mig räknas det som ett straff. Är inte studenten våran tidpunkt egentligen? Det är ju vi som tar studenten. Just det! Jag tycker det är synd att ni inte deltog i diskussionen när den pågick. Informationen har ju inte gått ut till oss elever om att vi har en pågående process om skolavslutningen. Då tycker jag att ni ska diskutera det med lokalstyrelserepresentanterna. Jag tycker att ni ska diskutera det med elevråd och elevkår. Men det effektivaste diskussionsmedlet för de här problemen skulle ju ändå varit de här diskussionstimmarna som trots allt inte blev av. Och elevkåren har överhuvudtaget inte fått någon förfrågan om att vara med i den här diskussionen.
Så det är väldigt svårt för oss att gå ut med information när vi inte är ute och blir förfrågade om att vara med. Inte och det är trots allt, heller. Elevkåren har ju trots allt ett ansvar gentemot studenten med att hålla i vissa studentfestigheter. Då tycker jag att elevkåren borde bli förfrågade om att vara med i diskussionen. Ja, men alltså det är ju fel. För i december hade vi 2 möten och då var elevkårens representanter med. Vi var inte inbjudna. Vi kom ändå. Vi fick för kännedom att det var ett möte. Och sen fick vi tjata på en lärare för att vi skulle få vara med. Ja, men alltså jag menar att vi har inbjudit till diskussionen. Och det är där som ni menar något annat, men vi har det. Vi har minnesanteckningar från de mötena. Det finns personer som har varit med. Jag vet inte var de är just idag. Men de har varit med och även elevrådet har varit med i den diskussionen. Men vad beror det då på att vi inte fått den officiella förfrågningen om att vara med i processen? För det, alltså vad jag har märkt så är det enstaka lärare som har tillfrågat enstaka elever om de vill vara med. Det har inte kommit ut någon stor information ännu nytt om att då och då ska det vara möte och då är alla inbjudna. Jag gjorde så att vi tog i lokalstyrelse, eftersom där finns några som är både representanter i lokalstyrelse och i elevkåret. Och så bad vi dem diskutera med elevkåren om det fanns några intresserade, och det fanns det. Sen så hade vi det på intern-tv att mötet skulle vara. Det kom inte så många elever, men vi hade elever med och jag har minnesanteckningar. Jag kan lägga ut dem om ni vill se dem. Så att det här har pågått. Och jag är hemskt ledsen att ni inte har fått via era representanter några besked. Men det är ju så att jag kan inte diskutera med 400 ettor. Det går liksom inte, utan man måste ju ta det den representativa vägen. Och då har jag använt de forum som finns, tycker jag. Varför har inte diskussionstimmen blivit av då? För det är väl ett väldigt bra forum för att få upp nya idéer och för ett resonemang kring det hela. Och det var väl ändå, det sades väl ändå på den här möten att det skulle finnas en diskussionstimme. Och den har inte varit innan beslutet fattades. För att vi som elevrepresentanter kan ju omöjligen diskutera med alla elever heller. Nej, men i lokalstyrelsen så sitter man utvald från programrådet. Och i programrådet så ska man ju diskutera ner mot klassrådet. Och sen tillbaka upp till programråd och lokalstyrelse. Så det är ju den vägen vi kan nå. Sen är det en miss med diskussionstimmen, det håller jag med om. Det har inte varit uppmärksam på att den inte har varit. De elever som faktiskt satt med i den gruppen, de som jag har pratat med har sagt att de har varit tvungna att ligga på dig ganska mycket för att möta uttalet ska bli av. Ja, vi har många frågor, så det kan säkert stämma. Alla vi som är här nu, vi visar ju vad vi tycker genom att vara här. Och det gör vi ju med namninsamlingslistan. Och det är säkert många som undrar nu vad du kommer göra med allt det här och hur du kommer hantera det. Det jag kan göra nu är, eftersom vi har samråd mellan skolorna, så kan inte jag ändra ett beslut, utan jag måste samråda med Magnus Åberg. Och då kommer jag att göra det. Och så får vi se om vi har någon möjlighet att ändra. Det innebär ju då att polistillstånd och inbokade orkester och liknande måste ändras också. Och det kan spricka på grund av de faktorerna. Men jag kommer att ta ett samråd med Magnus Åberg. Hur kommer inflytandeprocessen se ut nästa år då? Ja, vi har tänkt oss att börja redan i september. Och då hoppas jag att vi når fler årskurs 3 i den processen. Ja, jag hoppas ni har fått några svar. Tack ska ni ha för att ni är intresserade. Vi tackar för att du vågar komma. Ja, bra.